Första känslan är att det är en ruggigt bra hockeymatch och man fick ligga på sitt absoluta max både i uppmärksamhet när det gäller försvarsspelet och också i delen där man har puck. De är livsfarliga i vissa sekvenser och därför var det en bra match från våran sida över 60 minuter tycker jag. Jag tror vi hade 6 eller 7 stycken, va? Vi skapar chanser och det är bra, men vi får flytta någon millimeter på insidan istället. I think we played a good game. There's no doubt about that, but Skellefteå was a little bit better and we have to respect of course the result. But like we said, that is the main thing about this Champions Hockey League to us, that we get really good hard skating, really good hockey games. That's like a big point. Of course, we want to win and go to the second round, but if you are playing against teams like Skellefteå, it's always a situation before we start this that we are like underdogs or whatever, but we made this like a good game. Of course, they were a little bit better, but can keep our heads up and say that we did okay.